Ja, då är vi tillbaka. Det är alldeles strax dags för Superstock 600. Vi gratulerar Björn Gunnarsson än en gång. Här har vi startlistan då. Etta, Tino Hole. Två, Simon Alfredsson. Tre, Jonathan Näsjön, Lycke Näsjön. Fyra, Anton Eklund. Femma, Henrik Larsson. Sex, Marcus Bergqvist. Sju, Anton Unnunger. Åtta, Marcus Andersson. Nio, Andreas Elmersson. Och sen då Anders Norlander som inte kommer till start. Vi får lite info om att Jonathan Lycke Näsjön har gjort en fadäs under sightingläpet och kommer inte att komma till start här förmodligen. Någonting har hänt. Ja, vi får lite olika information. Det kan vara så att han lyckas ta sig till griden. Vi väntar och ser. Ser det här förarna rullar in här. Ingen Jonathan ännu. Ja, det hade varit snopet. Men han har ju en chans att starta. Ja, kolla längst bak här. Nej, Marcus Bergqvist har vi där. Han då har är ju det en chans att starta från depån också. Ja. Om det skulle vara så. Tack att så han har mycket. Kört in för att fixa det någonting. Här har vi där har vi bilder på Jonathan. Undra vad som hände där. Var är vi? Är det norra? Vi är i Grand Prix-kurvan här. Grand Prix. Där går starten i alla fall för gänget. Jonathan inte med i det ögonblicket. Där har vi Tino Hole ut först i det här och sen Filip Eklund på utsidan av Simon Alfredsson och Anton Unnunger. Anton Unnunger närmar sig. Ja, vilken fart han har i utgången. Anton Unnunger och så Filip Eklund på utsidan. Filip väldigt sen i inbromsningen. Vem viker in först? Det blir Anton Unnunger. Ja, 46 Tino Hole. Tar kommandot direkt. Vi hade förväntningar på honom idag. Vi vet att han har ett väldigt tempo, så det är risk att han checkar ut här, va? Ja, det kan vara så. Han har visat en fart. Anton Unnunger och Anton Eklund alltså. Korrigering i... ibland går det lite fort. Tino Hole alltså i ledningen. Gjorde ju ett bra race igår men fick bensinstopp på sista varvet. Ja, föga förvånande eller föga snopet för hans del. Men han sätter upp ett bra tempo. Här har vi Anton då i på andra plats. Ska se vart vi har Filip Eklund eller Anton Eklund. Där har vi Anton, ja. I bakhjulet. Och i totalen så skiljer det bara en poäng mellan de två. För Anton Unnunger på 113 och Anton Eklund på 112. Ja. Så det här handlar om andra och tredje plats. Ja, och sen har vi även att räkna in Simon Alfredsson. Simon Alfredsson, men även då om man lyckas ta så pass mycket poäng att man kliver förbi Liam Dahlfors i totalen också, då krävs det från Antons sida 16 poäng, va? Precis, och tredje plats genererar. Så att det finns 128 poäng mot Liams 127. Så en andra plats här för Unnunger. Då innebär det att han går förbi Liam då i mästerskapet. Och Anton Eklund med en tredje plats. Ska vi se, då landar han på 16 poäng och 127. Så då blir det 128 på Anton Eklund. Så då kommer han trea. Ja. Då blir han trea. Står den här ställningen som är nu, så tar han tredje platsen med en poäng mot Lea. Ja. Ja, intressant, intressant. Och vi ser Tino Hole har byggt upp en lucka på 2 sekunder redan.
Där får vi reprisbilden på startögonblicket som vi är i livesändningen här. Här får ni reprisen i alla fall. Mm. En ganska jämn start. Där går starten samtliga. I alla fall för gänget. Jonathan tycker inte med i det ögonblicket. Sedan så gör Tino Hole något fantastiskt i första kurvan. Över linjen en 48-4 på Tino Hole, en ledning på 3,6 sekunder. Och så har vi Anton Ununger, Anton Eklund, Marcus Andersson på en fjärde, har petat ner Simon Alfredsson, Henrik Larsson på en sjätte, och så har vi Andreas Elmersson på en sjunde och Marcus Bergqvist på åttonde. Ja, är det någon som skulle ha gjort någonting mot Tino Hole idag så är det ju Jonathan då som råkar göra någonting under sightingläppet här. Det är lite otroligt snoppet. Ja, det är lite märkligt för annars hade det varit full house på Jonathan, 250 poäng. Ja. Nu nollar han istället sista racet. Det är väldigt intressant. Ja. Men sånt det händer. Vi är alla människor. Så är det. Ifall vi kunde få se lite på Anton och båda Anton, Ununger och Eklund som slåss. Vi ska ha en tidsdifferens på 3/10 på de här två förarna. Här får vi in dem i bild då. Det är Ununger då på den här vita Hondan som har övertaget just nu, och Eklund på den här vitgröna Kawasakin försöker att täppa till luckan vad han kan. Jag ser vad passeringen säger här. Och så har vi Andreas Elmersson av banan, frustrerad. Ja, igen. Aj, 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 sparkar i backen. Vi ser till och med hur röd han är i nacken här, så han är nog mäkta irriterad över den här vurpan. Är det utgång på Opel idag igen? Nej, det är Grand Prix-kurvan där. Ja, låter det vara osagt vart han gick av någonstans. Och vi ser Ununger börja bygga en liten lucka här ser det ut som. Men de är hyfsat jämna i varvtiderna. Ja, och så har vi faktiskt Marcus Andersson på en fjärde plats med en halv sekunds bättre varvtid senaste passering. Så han kanske kan knapra in lite på de här två herrarna. Det är 1,9 sekunder han har att jobba in då. Så Marcus Andersson försöker nog att gå i kapp. Och just nu så ser det ut som att Ununger är den som har bäst fart. Vi ser flaggvakten flagga grönt efter incidenten där med Elmersson. Vilket betyder att det är fritt fram att köra igen. Sen kan det här vara, även att avståndet här är lite större, så kan det ändå vara bekvämt här för Eklund att ha den här luckan. Åka ganska fritt bakom. Här ser vi Marcus Andersson lite längre ner, försöker att jobba sig i kapp. Tino Hole satte snabbaste varv förra passeringen, 47-3. Vi ska se vad klockan säger nu för de här och vad avståndet är till Marcus. En 49-3, en 49-5, och så har vi Marcus nere på en 49-5, 1,9 sekunder oförändrad lucka, men bättre tempo i alla fall på samtliga. Och Henrik Larsson har petat ner Simon Alfredsson. Henrik Larsson alltså ny femma. Här har vi Marcus Bergqvist på en sjunde plats, nummer 27. Ja, Ununger har visat förut att han har varit ganska stark i regn. Han brukar trivas. Ja,
sakta bygger han en liten lucka, va? Ja, det ser ut som att det är fördel i alla fall Unnunger, men skenet kan ju bedra. Och här ser vi nummer 20, Marcus Andersson då, som försöker att ta meter för meter för meter. Skulle behöva komma ytterligare närmare för att få den där riktiga ryggen att gå på. Få lite mer värdemätning också. Men det är klart, han ser ju om man tar in, han ser det ganska tydligt då. Så har vi... Och här ser vi Eklund plockar. Ja, han närmar sig karusellen. Tino Hola över linjen, ledaren i racet. Och sen Anton Unnunger då som viker in i depåkurvan med Anton Eklund tätt därefter. Och så får vi se vad varvtiden säger. 49-4, 49 blankt på Anton Eklund som sätter en väldigt bra tid. Och så har vi Marcus Andersson på 49-8 då, som tappar lite, 2,7 sekunder. Ja, Eklund knaprar in 4/10 här på Unnunger. Mm, så missade Eklund lite utgången där, var uppe på curbkanten och det studsade till lite. Ja, man förlorar väldigt mycket på någon sekund av gasen där. Han verkar inte ha tappat så mycket. Ja, han går i kapp här nu, Eklund. Eklund alltså nummer 44 på den här vitgröna Kawasaken. Helt i kapp Unnunger och nästan på utsidan i Grand Prix-kurvan. Ja, nu helt plötsligt känns det som att det är Eklund som har fördel. Ser ut att åka ganska bekvämt här bakom. Successivt bygger han upp tempot. Och sen Henrik Larsson, vad gör han lite längre ner då om vi tittar? Femte plats. 49-2 senaste passering och 4,2 sekunder upp till Marcus Andersson. Ja. Simon Alfinsson har fått släppa Henrik Larsson. Tino Hola över linjen, 1.47.2 eller 1.49.2. Henrik Larsson här, 31. Vi ser, ja. Eklund plockar in en tiondel på det här varvet. Och nu har vi en 1.48.10 då, 1.48.9 på Anton Unnunger, Anton Eklund, 1.48.9. Sen har vi faktiskt 1.48.4 på Marcus Andersson, då tar han in lite igen. 2,3 sekunder och... Henrik Larsson 49-5 tappar ytterligare, så går det inte i kapp. Marcus Bergqvist i karusellen. Här ser vi Eklund och Unnunger igen. 8 varv kvar är det som gäller. Ja, han har ju tid på sig, men ja. Ja, de här två gör ju upp om placeringar i totala sammanställningen, alltså Unnunger och Eklund. Och här har vi raceledaren då, Tino Hole. Han hade nog sett fram emot att resa mot Jonathan Nesjen idag. Kusin Eklund, vi hade ju lilla kusinen här. Han tog ju även första platsen i totalen i Supersport 300. Det är klart att storkusinen vill stå på pallen också. Och passeringen nu säger 48-2 på både Unnunger Eklund och 48-3 på Marcus Andersson. 2,4 sekunder. Och är ganska jämnt vid den här passeringen.
Ja, det blir intressant att se ifall Tino Hole ska fortsätta köra nästa år i den här serien. Han har ju helt klart vad som krävs för det, kan man ju minst säga. Det var ju väldigt tråkigt att han och Nässjön inte fick tampas om första platsen här. Vid passering kommer vi ha 6 varv kvar att åka. Fortfarande har inte Eklund visat sig här någon gång för Unnunger. Och Unnunger förstår ju att han ligger bakom, får säkert en del information på tavlan. Och här kommer och här går han förbi bara för det då. 1.48 en på dessa två. Sen Marcus Andersson som tappar faktiskt lite på det här varvet. Det såg ju hur lätt som helst ut, men han tar ett lite bredare spår. Får farten med sig onekligen. Simon Alfredsson på den här gula R6an då, nummer 4. På raksträckan så går Unnunger om och tar bromsningen ner i norra kurvan. Ja, svarar alltså upp på det här. Ja, men Eklund visar att det finns mer att ge. Men har han visat sina kort för tidigt? Oj, missar Unnunger i inbromsningen, ingången då. In. Ja, han missar ingången i Grand Prix-kurvan. Eklund förbi direkt. Får vi reprisen här? Ja, han missar och sen vips så är Eklund förbi. Ja, frågan är för han blir lite rubbad av det där lilla släppet. Ja, vi får se hur han tacklar det här nu, om det sätter sig lite i huvudet. En 47-7 på Anton Eklund. Ja, Marcus Andersson verkar ha tappat tempot lite. Nästan en sekund långsammare än Anton. Ja. Unnunger, har du muskler kvar eller får du släppa den här ryggen? Då är det ju faktiskt fördel Eklund i tabellen. Och då innebär det att Eklund tar en andra plats i den totala sammanställningen här. Med det här resultatet. Och Unnunger 3 i totalen. Det verkar inte som Unnunger har musklerna riktigt här. Thank you.
Både Tino Hol och Anton Eklund ner och kör 47 är sista varvet. Men han har väl inte max tempo där framme i täten, Tino Hole. Nej, förmodligen inte. Han kan ju åka rätt kontrollerat här. Ledning. Får vi titta tillbaka på förra racet så intervjuade du Björn Gunnarsson. Han tog hem segern i totalen med... Han körde hem den med försiktighet. Ja, det kan man lugnt säga. Och det var väl medvetet val också. Ja, ja. Efterlängtat SM-guld för Björn Gunnarsson. Ja, det är kul för han. Ja, och Eklund har byggt upp en lucka nu på sekunden bak till Urnunger. Vi har Tino Hole in här i karusellen. Kommer att ha tre varv kvar när han korsar linjen. Så får vi se vad passeringen säger mellan Eklund och Unnunger. Ja, men han biter i ändå Unnunger. Det är 9/10 som skiljer dem åt. Och Unnunger var lite snabbare vid den här passeringen. Inte mycket, men... Naprar in en tiondel. Men får snabba på ifall han ska få ihop det här på tre varv. Jag tycker det ser ut som styrkan hos Eklund är inbromsning, ingång i kurvorna och Unnunger verkar ha bra utgångar, bra fart med sig ut på raksträckorna. Det är ganska oförändrat just nu. Det är Tino Hole före Eklund, före Unnunger, före Andersson då. Sen har vi Henrik Larsson på femte och Simon Alfredsson på sjätte och sjunde då Marcus Bergqvist. Ser ut som att luckan är oförändrad. Kommer de upp på start och mål? Vad säger klockan nu då? Knaprar in ännu mera Unnunger? Nej, det är oförändrat. De åker väldigt, väldigt jämnt med varandra. Simon Alfredsson nere i karusellen. Den gula motorcykeln. Varit ett ensamt race för Simon. Nästan samtliga förare. Ja, det är så. Det är Eklund och Unnunger som har försökt att bjuda upp till kamp här. Tittar han sig bak, Eklund? Vart har jag Unnunger? Han är fortfarande där. Jämna sektortider också på de här två. Vi hade Unnunger på en något snabbare första sektor och sedan var de väldigt jämna andra sektorn här. Kan vara lite fördel Unnunger nu. Vi ska se vad passeringen säger, men det
luckan är ju något sånär lik. Eller så har Unungen hittat ytterligare lite här. Ja, tredje sektorn tar han in lite till ser det ut som. Visst är det så, luckan är betydligt mindre. Passeringen säger vad då? Den säger 47-5 på Unungen, 48 blankt på Eklund. Han har tagit in en halv sekund och de går ut på sista varv. Kan han göra det här ett varv till så? Så har han möjlighet. Prickar han utgången här nu Unungen så har han goda möjligheter. Ska se vad avståndet säger. Ja, det krymper lite, gör det faktiskt i slutet här. Och så är han ganska sen också på inbromsningen Unungen. Nu är det lätt att bli lite för safe här från Eklunds sida. Unungen höjer tempot i Mattsson-kurvan så är han nästan i kapp. Det är fyra cykellängder nu som han har. Grand Prix-kurvan, Unungen. Tar du in några meter till? Ja, den ser ganska snarlik ut. Vi pratar fem cykellängder. Nummer 28 gör vad han kan nu i slutskedet av det här. Ner med huvudet. Eklund försöker hålla undan. Skiljer fyra tiondelar drygt här. Utgången på bullkurvan. Han måste komma tillräckligt nära för att göra en attack här. Han närmar sig något. Det är inte tillräckligt. Han ser en inbromsning nu in i Jansen-kurvan från Unungen. Det kan gå. Ja, det är två cykellängder nu. Ska han kunna göra någonting? Han måste gå på utsidan i karusellen. Ja, han smyger sakta. Närmar han sig. Ja, nu är han uppe i bakhjulet på insidan. Anton stänger ju luckan. Anton, vad händer här? Han tar alltså, på utsidan. På utsidan här. Vem prickar i utgången då? Ja, det är Unungen som provar här nu. Vem får bästa utgången? Ja, Unungen tar det här! Tar det! Vilken körning! Uppkörning. Vilken körning han bjuder på! Ja, Eklund försökte stänga honom på utsidan då för ingången i depåkurvan och så missar han ju ingången då i depåkurvan och Unungen kan ju hämta mer höjd och få en bättre utgång. Vi ska se om vi kan få en reprisbild på det där. Ja. Är det ett målfoto som behövs här nästan? Ja, han höjde med näven direkt Unungen. Och så fick vi in Marcus Andersson 4, 5, Henrik Larsson 6, Simon Alfredsson 7, Marcus Bergqvist då. Här har vi segraren i överlägsen stil, 7 sekunders marginal. Nummer 46, Tino Hole. Ja, vilken avslutning. Ja, vilken avslutning. Det var väldigt lugnt där till sista varvet. Sen såg han sin chans. Ja, helt okej att gå in i vintervilan med den där omkörningen. Ja, det var snyggt faktiskt. Det kommer han få höra Eklund. 6 månader nu. Ja, härlig avslutning. Marcus Bergqvist också såklart över linjen. Och det här gör ju att Anton Unungen blir tvåa i totalen. Visst är det så, Anton Unungen på sista varvet, sista kurvan, han sätter förr. Ja, det är Unungen som provar här nu, vem får bästa utgången? Ja, Unungen tar det här! Tar det! Vilken körning! Ska vi köra en resultatlista här? Vi ser funktionärerna gratulerar förarna. Kör lite waving flag. Alla möjliga färger. Här får vi upp då Tino Hole segrare. 2 Anton Unungen, 3 Anton Eklund, 4 Marcus Andersson, 5 Henrik Larsson, 6 Simon Alfredsson, 7 Marcus Bergqvist, 8 eller Andreas Elmersson avslutar. Tillsammans är det med Jonathan Lyckenäsjön, Anders Nordlander och Anders Ödlund.